Det är måndag, vi ser på nytt stigande oljepriser. Brent handlar på 115 medan VTI ligger strax över 100. Idag, alltså den 30 mars, ska vi dels få en optimistisk prognos rörande råvaruutvecklingen. Dels ska vi prata om smittan ifrån den här dyra oljan och hur det slår mot din plånbok. Det samtalet för vi tillsammans med Claes Hemberg, förstås energiekonom på Nibe. Tillika varmt välkommen till studio. God morgon, god middag. Idag. God middag. Någon initial tanke? Vi har oljepriser på $115. Vi är inne i en andra oljekris, säger du. Ja, men för mig känns det som en eko från 73. När jag var väldigt liten. Jag minns hur familjen diskuterade pris och ekonomi och oljepriser. Det kanske var då jag blev ekonom och tvingades sätta mig in i hur påverkar det här hushållen. 1-2 extra löner gick åt för att finansiera liksom dyr olja. Jag tror vi är där igen. Vi är definitivt på en dyr olja. Vi har en färsk graf som visar prisutvecklingen just nu medan vi spelar in det här samtalet. Inte den ska vi återkomma till. Där har vi den. Titta, Just det. En brant kurva. Något som återspeglar historien är också att vissa länder i Asien har tvingats börja ransonera oljan. Precis, det här priset vi tittar på här, det är Brent. Det är vår nästan europeiska olja som vi tittar på. Och det är bara ett pris. Tittar man på VTI som du nämnde i början, det är den nordamerikanska, den är betydligt billigare. Den borde alla köpa, men så är det inte, utan vi har ju olika priser över världen. Och tittar man på Dubai då, eller den olja som de används mycket i Indien, Kina, Asien, så är den mycket dyrare för den går genom Hormuzsundet. Så de har betalat en mycket, mycket högre pris än vad vi gör här. Så senaste månaden är priserna upp där 100% och här kanske 50%. Medan i USA kanske bara 30-40%. Jag tänkte att vi ska inte bara prata om olika nivåer på prissättning på olja, vilket är intressant. Det här är ju ett väldigt avvikande mönster du beskriver på grund av geografi och närhet till olja. Vi ska också prata om hur oljan smittar av sig till andra delar av ekonomin och till din och min plånbok. Men allra först ska vi lyssna till Lorenzo Portelli som är chef för tillgångsallokering och strategi på Amundi Institute. Han sa så här om just smittopåverkan från olja till övriga tillgångsslag. Market sentiment is related to oil, and and the energy sector is the biggest driver of the markets. And simply speaking, we think that according to the reading of all the markets, investors are quickly repricing a 22 scenario. Ett 2022-scenario börjar prisas in av marknaden. Det handlar förstås om inflation och högre priser på andra områden än just inom oljan. Om vi börjar nära oljan då, vi kan väl börja med diesel och flygfotogen. Så är priserna upp kraftigt där bara senaste veckorna. Det såg vi ju SAS gick ut och sa att de vill ha extra bränsletillägg. En bra exempel på det. Så att den olja och bensin vi använder har blivit mycket dyrare och det är för att de som producerar ser att här kan vi få brist. Vi kan tvingas till ransonering redan här närmaste veckorna. Så att den mer, ska man säga, hushållsnära oljan kommer inte ransoneras. Bensin vid pump kommer inte ransoneras. Däremot den mer yrkesmässiga trafiken kan påverkas. Gör det att risken för inflationssmitta också blir större? Ja, vi ser det. Antagligen kommer SAS höja sina biljettpriser mer och vi kommer se dyrare mat kanske som transporteras från kontinenten. Så absolut, den ska man säga, snabba effekten syns tydligare den vägen. Å andra sidan så finns det också en snabb förhoppning om att det här ska bli just ett snabbt förlopp. Där priserna kommer ner och vi lägger det här bakom oss. Men det var väl Trumps idé från början att det här ska gå snabbt och enkelt, lite Venezuela-style. Men så blir det någonting helt annat, kanske deras Afghanistan i värsta fall. Och nu kanske marknaden börjar inse det och då ser de här skakningarna uppåt i pris. Tycker du att marknaden har prisat in tillräckligt? En observation skulle vara att räntemarknaden har prisat in flera höjningar nu. Banker höjer sina bolåneräntor exempelvis. Medan börsen kanske inte har prisat in fullt lika mycket. Jag tycker vi ser det på den här kurvan du beskrev, att den sticker upp snabbt och sen säger Trump att den dyker ner 10% och sen upp igen. Så det är just den här oron, vad ska hända härnäst? Men nu skickar marktrupper till viken. Det verkar inte så lyckobådande precis, snarare tvärtom. Jag tror att vi har betydligt dyrare oljepriser framöver. Vi hade en bild uppe av misstag tidigare som jag tänkte vi ska återbesöka nu. Apropå vinnare och förlorare. Här ser vi konventionella biltillverkares aktiekurser till vänster. Där är Financial Times vi har snattat bilden från. Klara förlorare medan elbilar däremot premierats. Men det har vi sett de senaste månaden. Har vi sett Ford, det har varit Volkswagen och andra som lägger ner fabriker. Volkswagen öppnar en försvarsfabrik istället och Ford skrev av 100 miljarder kronor.
Så att ska man säga, fossila bilbranschen har problem, det är uppenbart. Och det här visar också att de inte litar på branschen, att den ska förändras i det takt som vi hoppas. Nissans vd var ute häromdagen bara sa att de ska satsa på självkörande bilar och bli störst med Uber som med hjälp i Tokyo, tror jag det var. Så att det finns en defensiv ådra i den här segmentet som jag tror många inser att det kommer ta lång tid innan de fossila märkena hämtar sig. Medan de då tvärtom, Geely och det här också en batteribolag uppe på skärmen, har ju visat en helt annan offensiv inställning och ökar volymen och försäljningen i Europa och Nordamerika. Ironiskt tycker jag att förnybar energi på något sätt mår som bäst med Donald Trump i Vita huset. Någon reflektion över det? Det kanske inte var det han ville åstadkomma. Nej, verkligen inte. Jag tror tvärtom att han ville få ner oljepriset och skulle ta Venezuela och kanske även Iran bara för att liksom producera billig olja och sätta ut marknaden för att muta sina väljare för mellanårsvalet. Men nu har han fått omvända effekten. Det säger väl någonting om hur svårt geopolitik är och hur kortsiktig han är. Han har inte den här långsiktiga ambitionen över 5 eller 10 år, utan 5 eller 10 minuter snarare. Han ville få ner priserna förstås för att amerikanerna ska få det billigt och bra, och han vann valet mycket på grund av pris. Och de tankar varje vecka, det glömmer vi av. De tankar sin bil varje vecka. Det gör vi inte i Sverige. Vi kanske tankar en gång i månaden, för de kör ju så mycket bil. Svenskarna då? Vi kör mindre bil. Vi märker mindre oljepriset som vi har så mycket skatt i bensinpriset i slutändan. Men vi påverkas ändå. Hur mår den svenska plånboken? Förut hade vi 71% olja i vår plånbok och nu är det bara 23% olja i vår energiplånbok. Så det är ett steg framåt. Alltså mina löpande ut, uppvärmning av kåken, Ja, den precis. typen av... Oljepannan som vi kände av väldigt starkt för. Nu har vi fjärrvärme istället för el hemma, så det påverkas inte alls på samma sätt. Men ändå så har ju svenska hushållen sakta men säkert faktiskt blivit mer pessimistiska de senaste månaderna. På ett sätt som vi kanske inte förväntade oss. Jag trodde att lägre löneskatt och lägre elskatt och matmoms skulle göra folk mer optimistiska. Men det känns som att hushållen har väntat med att ta ut segern för att verkligen se att det vänder uppåt. Och nu fick de lite rätt. Jag tror hushållen har haft mer rätt än många andra. Ja, det är väldigt intressant. Hushållen har hållit i plånboken, väntat med att konsumera. I 5 månader har de varit skeptiska. Men på goda grunder. De har inte samma köpkraft som de hade på toppen 2021. Nej, men jag tror de skulle känna sig mutade av regeringens alla bidrag och alla elbilsbidrag och allt vad det har varit. Men det har inte hjälpt dem, utan det har snarare tvärtom fått folk fortsätta vara skeptiska. Och nu efter den här månaden med stigande oljepriser och fallande köpkraft så kommer vi se ännu lägre intresse för att komma tillbaka till köpladorna. Så är det. Vad pratar vi för tidsprognoser då? Vad tror vi att det tar innan vi kommer tillbaka? Hösten om vi har tur skulle jag säga. Men en sån här brännskada som oljan blir, den skakar om så många olika minnen och priser i vår vardag. Så jag tror att det kommer ta lång tid innan hushållen kommer tillbaka. Nu visar det sig återigen, för ett år sedan var det Liberation Day, tullarna som smällde oss på fingrarna. Nu är oljan som överraskar oss. Jag tror att de här flera skadorna vi har fått som hushållskonsumenter, det gör att vi kommer ännu senare. Även om vi inte eldar med olja hemma för att skapa värme så betalar många el för att värma upp bostäderna. Elpriset är förstås en viktig plånboksfråga. Så var det 2022. Så kan det bli nu också. Kan du inte berätta lite kort varför olja smittar av sig till elräkningen? Men just den här krisen vi har nu, Hormuzsundet, är ett sund inte bara för olja utan också för gas, naturgas. Och någonstans 8% av den gas som används i Europa kommer därifrån. Det låter inte så farligt. Nej, men naturgaspriserna i världen påverkas av Hormuzzundets kris. Och gas är någonting som används i Tyskland, i England och Holland för att värma upp sina bostäder. De använder inte alls el som vi gör. När vi 73 då, när oljekrisen gick över till el, så gick tyskarna över till gas. Så de har varit kvar i sin fossila fälla. Och här är en bild på just gaspriserna som är den ljusrosa bilden som då är upp 70%. Det börjar med sen upp 120% till och med. Och tiden har också då svenska elpriserna följt efter. Det är södra Sverige, att Malmö som jag valde att lägga in som den lite mörkröda bilden, som följde med väldigt nära då i början när gaspriserna steg, så även elpriserna i södra Sverige. Det har att göra med att tyskarna då gick över och använde mer el. Och då köper de svensk el från södra Sverige. Så då steg elpriserna. Så att elpriserna bara i mars är upp 40% jämfört med förra året. Tråkigt efter en kall vinter när man hoppas att elpriserna ska komma ner. Ja, de var dyra i januari, februari på grund av kallt väder. Ja. Och sen då på grund av geopolitik. Kan vi hoppas att sol- och vattenkraft på något sätt, utbyggnad av, eller sol- och vindkraft ska vi säga, på något sätt ska minska exponeringen mot gasprisernas påverkan? Det kom faktiskt siffror bara häromdagen från Svenska kraftnät som kom med bilden av att vi kommer se en expansion av sol och vind i Tyskland närmaste åren. Så det sänker priserna faktiskt i södra Sverige. Men samtidigt har vi brist på el i norra Sverige.
stegrat talade vi om tidigare, och andra liknande bolag kommer höja priserna på el i norra Sverige på ett sätt som jag tror inte de i Norrland har förstått. Så vi kommer få en ny elkris i norra Sverige och lite mildare faktiskt elpriser i södra, tack vare vindkraft i Tyskland, men inte i Sverige. Vi är efter där fortfarande. Kan väl bara upplysa tittarna. Jag pratade med Claes om Stegra innan sändningen började, och då detta eftersom Stegra tidigare aviserat att man har finansiering till och med mars månad. Nu är vi en dag ifrån mars månads slut. Du har ju varit en Northvolt-debattör här i studion, Micke. Har du någon Stegra-reflektion? Risken är att Stegra gör samma resa som Northvolt, alltså någon slags omstrukturering. Samtidigt tror jag att vår kära regering har tänkt på tanken och sett att nej, vänta nu, stål måste vi låta leva vidare. Vi är mer beredda att gå in efter Lex Northvolt, är att man måste agera. Man kan inte sitta på bänken och titta på. Så jag tror vi kommer se att regeringen tidigare agerar, om de nu måste. Sen var det den här oljekrisen som stökar till det. Hela energipriserna är stigit, så att det är svårare för Stegra att räkna hem caset idag. Och med växande elpriser i norr så kommer det vara ännu svårare för dem. Svårare för svenska konsumenter, svårare för svensk ekonomi då, som väntar på att konsumenten ska resa sig, svårare för Stegra. Det låter ju inget vidare. Ja, men det är en andra oljekriser vi upplever verkligen så nu. Och den här gaspriserna vi talar om nu som är dyra, de kommer ju hänga i sig i sommar. Så när tyskarna ska fylla på sina gaslager här för nästa vinter, så är det dyr gas de har köpt på sig. Så vi får dyr el även nästa vinter, bara på grund av Hormuzsundskrisen. Väldigt bekymmersamt. Vågar du på någon prognos över vart oljepriserna är på väg i det här läget? Ja, men om de gör den här invasionen så är vi uppe på $150, tyvärr. Så är det. Och sakta som säkert kommer att dra sig tillbaka och på något sätt kommer överens med iranska ledningen, så kommer det kanske ner till $80 igen. Men det kommer inte ner till 70, tror jag inte. På grund av att just den här oron och skepsisen kring hans förmåga att bedriva politik har verkligen satt sig nu, tror jag, i alla fall i oljefrågan. Jag ställde faktiskt samma fråga till Lorenzo Portelli som vi tittade på tidigare i det här programmet, och även han landade i $80 som ett slags huvudscenario. Så här låter hans resonemang. There's an increasing evidence of inflationary shock, but still not evidence or significant evidence for a second round effect. So the pass-through wages, other component segment of inflation, forcing central banks to hike very rapidly and significantly. Do you make projections for the oil price in this kind of environment, or is it a meaningless task? Yeah, definitely. Actually, there's no evidence in the end of the structural supply disruption in the Middle East, in all the Middle East countries. Temporary disruption is, let's say, proxied by the transit, and actually a significant temporary disruption, but with a sort of de-escalation, this should be managed. At the moment, 5-10%, according to different statistics, is the storage of the supply. So there is a significant disruption. But what is relevant for long-term prices on oil is the structural disruption. And now the evidence is not that clear or not enough to give a precise number. But according to our geopolitical scenario, we are in a controlled disorder. We think that according to a sort of de-escalation, a gradual restorage of the capacity, we will reach $80 end of this year. But for sure, we have to forget in the near term the targets we had before the conflict. Så säger alltså Lorenzo Portelli på Amundi Institute. Hela det samtalet lades ut här på efn.se i onsdags, alltså i mitten av förra veckan. Kolla gärna in det. Flera intressanta punkter som jag tänkte diskutera med dig, Claes. Trevliga dialekten vittnar ju om att han är italienare. Ja, men han och hans släktingar har haft problem med elpriset här. Alltså 130 öre har de betalat dyrast i Europa under mars. För de är så mycket gasberoende. På tal om gaspriset går rakt in i deras nota. De och Ungern har haft dyrast el i Europa. Men alltså spanjorerna som ligger på samma breddgrad har haft billigast el i Europa. För att de har solenergi. 20% av deras energi är solpaneler. Det är väldigt intressant. Vi har ju kritiserat förnybar energi för att vara opålitlig, och så hamnar vi i ett chockläge där. På något sätt. Ja, för ett år sedan hade de ju nedstängd el i ett dygn. Lorenzo Portelli pratade om en inflationschock.
där vi befinner oss just nu. Sen får vi se hur stora de andra effekterna eller de ihållande effekterna blir. Dina tankar om det resonemanget? Men jag tycker Riksbanken var på den här frågan tidigare, att de verkligen talar om risken och har till och med riktat in i sina prognoser. Hur kommer det se ut? Hur kan det påverka? Och jag har känsla för också att de har varit väldigt mycket jagande regeringen och därför fått fram de här stimulanserna för att hjälpa hushållen tillbaka så att man inte får hushåll som backar tillbaka för mycket. Vi kommer se en stigande ränta, kanske till 3-4%. Och det är inget kul, det kommer bli dyrt för hushållen. Men någonstans så behöver vi höja räntan och någonstans behöver också hushållen stimulans. Man försöker göra reptrick och inte fastna i stagflation. Och det tror jag är en jätteviktig fråga framöver. Ja, svår balansgång för centralbankerna. Ett klassiskt misstag är annars, som förra gången 2022, man väntar för länge och sen får man höja räntan kraftigt. Jag tror därför man är med på den här gången, både på regeringen och på räntan, för att verkligen få det att hända. Jag tror man var lite för försiktig som du säger, man var sist i Europa förra gången. Det vill man inte vara den här gången. Det här resonemanget då, som vi behandlade förra veckan, då läser vi varje dag om nya angrepp även mot energikopplad infrastruktur, så det kanske inte står sig lika starkt, men han resonerar ändå att så länge inte produktionen förstörs och så länge det bara är en transportstörning, lite förenklat, så kan vi gå tillbaka till $80 olja i slutet av året om vi får en någorlunda snabb läsning. Men de signaler vi har hört är att man slagit ut gasproduktion. Och det är ju gasen som lägger priset för elen som är svenskarnas huvudråvara. Så att jag tror att så länge oljan passerar, det mår bra, men det är gasen vi i Sverige borde vara mer oroliga för. Claes Hemberg, alltid en glädje att ha dig här i studion. Allra sist, jag noterar att dina hängslen är av ylle, inte av polyester eller andra tygmaterial som har just olja i tillverkning. Det är ställningstagande, så är det. Att välja ull istället för olja. Ull istället för olja och råvaror i fokus här i sändningarna. Stort tack för att ni tittat. Vi är tillbaka nästa vecka, men det blir förstås massor med råvarudiskussioner i EFNs andra sändningar nu när olja står så mycket i centrum. Redan imorgon 8.55 i Börsfrukost, alltså tisdag den sista mars, så snackar vi om den råvaran på nytt här i EFN. Tack för oss! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.